En som ni snart nu ska få höra sjunga, det är en bekant till mig, eller vår familj. Det var en av de sista luffarna här i Roslagen, och han var ofta hemma hos oss i Nånö och bodde i Ladugården. Men han bytte till andra bostäder också. Bland annat bodde han på det som nu är LV3-området i Norrtälje, Nordrona. Där bodde han i Lagården och hjälpte till en del på åker och äng emellanåt. Han hette Viktor Kristiansson och kallades för professorn. På ett stycket som ni nu kommer att få höra, där kommer han först att spela dragspel, sen kommer han att sjunga en sång. Han gick runt på vägarna med sin cykel och hade packningen med sig, och där fanns det också ett dragspel. Jag snart ska stanna vid Kyrkogrind, heter den. Kyrkogårdsgrind. Det finns mycket att säga om vår vän Viktor Kristiansson, professorn som vi kallade honom, för han hade ofta böcker med sig och låg ofta och läste i stallet. Han sa att jag är född på slottet, visserligen inte kungliga slottet utan ett torp i Össebygarn. Jag fick salut på Vegurras hustrus namnsdag, Victoria, min födelsedag den 12 mars. Så ska man ha det så här...